I know that you're trying to fix me, but I don't wanna be like you. If you wanna take it back to the 50s, maybe I'm not the guy for you. You're dying not to work, but work until you die, you know. God morgon allihopa, hur mår ni? Har ni haft en bra dag än så länge? Jag hoppas verkligen det. Själv har jag precis tagit en dusch som ni kan se. Jag har min hårhandduk här på huvudet. Och den här hårhandduken, för er som också har lite där, vad ska man säga, antingen långt eller bara tjockt hår som torkar jättesakta, kan varmt rekommendera de här hårhanddukarna, för de får processen att bli så mycket kortare. Men jo, jag har i alla fall min lilla påse här som det står 157 på. Jag var nämligen på Lager 157 samt IKEA igår. Jag filmade dock ingenting. Vänta, jag ska bara ställa ifrån mig kassen här. Jag filmade dock ingenting. Jag filmade ingenting i alla fall. För att min kamera har varit lite ledsen på senaste. Jag vet inte om ni ser här. Men jag har silvertejpat den för att verkligen få den att hålla ihop. Och innan ni skriver att åh, det är bara att skruva ihop de här små skruvarna på baksidan under skärmen, så vill jag bara säga att jag har gjort det. Jag har skruvat de skruvarna. Och den här kameran, jag ska ju säga det också, att den har ju varit med sedan 2018. 19, 20, 21, 22. Det är ganska många år. Så jag ska ju definitivt köpa en ny. Det här är ju Canon G7X Mark II. Och den kameran som jag ska köpa i framtiden är ju Canon G7X Mark III. Alltså den nyare modellen av den här kameran. Och den har ju så att man kan ha mikrofon så det blir bättre ljud. Den har ju också så att man kan livestreama. Alltså den har så mycket trevliga funktioner. Den filmar i 120 istället för 60 frames per second. Så jag ser verkligen fram emot att köpa den. Men jag kan inte köpa den riktigt än. För att den kostar ju en hel del. Och jag har inte riktigt sparat ihop till det ännu. Men jag håller på att spara ihop till det. Jag har faktiskt tagit ganska mycket extra pass och sånt där på gymmet som jag deltidsjobbar på. Alltså mitt extra jobb. Så att jag kan spara ihop lite snabbare till den här nya kameran. Men än så länge så får ni stå ut med att det är lite sämre ljud. Och att det är silvertejp över hela jäkla kameran. Men jo, hur som helst. Jag tänker att idag ska jag ha en produktiv dag. Och jag ska börja med det här. Det är därför jag har tagit fram kassen här. I den här kassen, det jag köpte igår alltså, så har jag alltså lite grejer från Lager 157. Men främst grejer från IKEA. Och det är sängkläder. Oj, nu ringer mitt alarm här. Förlåt, jag hade glömt stänga av väckarklocksalarmet. Men jo, jag ska då börja med att tvätta sängkläderna här i. Och det här är ju inte vilka sängkläder som helst, utan det här är sängkläderna som vi ska ha uppe i Norrland. Igår så satt jag mig nämligen på IKEAs hemsida och klickade hem resormadrass, bäddmadrass, sängfötter, täcke och tre kuddar. Och hela delen av kalaset gick då på 4000 kronor med hemleverans. Vilket, alltså det är jättebilligt ifall ni frågar mig i alla fall. För jag tänkte att det här kommer bli jättedyrt. Med tanke på att dit vi har då hemleveransen är ju stugan i Norrland. Och det är ju väldigt off. Så jag tänkte att det här kan bli hur dyrt som helst. Men hemleveransen var faktiskt bara 319 kronor. Så att jag blev jätteglad. Och det jag då har köpt rent sängklädesmässigt nu i förväg är det som jag tänkte tvätta. För jag är lite känslig. Så ifall jag skulle beställa hem allting till Norrland. Och packa upp liksom lakan, påslakan, örngott och sova i det, så skulle jag få lite utslag på kroppen. För att det är någon slags kemikal som jag antar att de här då är, ja men kanske strykna i eller behandlade i eller något sånt där, som jag men är lite överkänslig mot. Så att därför har jag köpt det i förväg och tänker att jag ska tvätta det i förväg så att jag inte får några utslag och sådär. Och det jag då har beställt är först och främst färgmåra lakan i 160x200. Sängen vi har köpt är 140. Och det fanns inga 140 lakan kvar. Alltså alla var slut i lagen när vi var på IKEA igår. Så det fick bli 160. Men jag tänker att det är bort lakan. Och alltså, det gör ingenting. Det är lite för stort. Och ifall det inte funkar så får vi köpa ett nytt senare helt enkelt. Men det kommer ju funka. Alltså, det kommer ju inte vara något problem tror jag i alla fall. Så det här ska ni in i tvätten. Det är typ en vit kulör men med lite sandton skulle jag säga. Man kanske ser lite ut på kameran, jag vet inte. Men den ska i alla fall tvättas först och främst här. Och jag ska också slänga in de här örngotten från Dvala. Som är också en lite så sandig kulör skulle jag säga. Och jag hade faktiskt turen. Alltså jag hade egentligen tänkt köpa vita sängkläder. Alltså bara helvitt. Men de var slut. Alltså det var så mycket som var slut i 140 storlek igår. Eller ja, när det kommer till de här påslakanen. Så vill jag faktiskt ha 150. För att jag vill ju ha ett större
ja, täcke än vad sängen är. Men jo, de här påslakanen, nej, de här örngotten menar jag, är jättefina tycker jag. Det här kommer vara så himla fint till det träiga i stugan. Så de ska också tvättas och här kommer vi då till det bästa. Det här är inte dvala, för jag tänkte att jag måste ju ha typ dvala på både påslakan och örngott för att det ska matcha. Men jag hittade ju trots det, alltså jättelik kulör. Och det här heter ängslilja. Det är då ett påslakan och örngott set i ett, så att det är då ett örngott i den här och sen har jag köpt två till för vi har ju tre kuddar som jag har beställt. Så ja, jag ska tvätta det här i alla fall. Jag ska försöka sluta babbla också. Jag känner att jag har saknat er jättemycket och då blir jag lite extra babblig. Men ja, jag ska köra igång med att tvätta. Där, och det jag köpte på lager 157 för övrigt, ifall ni undrar, det är en BH. Jag har blivit jättekär i de här slags BH:arna från lager 157. Jag har faktiskt en i beige som jag har på mig just nu. De sitter så jäkla skönt. Och jag som har så breda revben älskar det här för det är så himla mycket resår i midjan. Så att de här skaver inte på mig, jag får inte ont eller någonting, de sitter perfekt. Så jag köpte bara i en rosa storlek, eller rosa färg, nej, inte rosa storlek, samma storlek, rosa färg. Och jag kommer antagligen köpa den vita och svarta också, för att jag älskar de här, de var så himla sköna. Nu ska jag köra igång tvättmaskinen. Outside my window, is everything pale and cold? Okej hörni, nu är det dags att köra igång program och jag kommer i vanlig ordning, precis som varje gång när jag tvättar sängkläder, köra ett vit slash kulör, 60 grader såklart, och wash and dry, alltså både tvätt och tvättunder, för jag har en sån kombinermaskin. Och så ska jag dra ner tiden lite grann, så att den hamnar på 4 timmar. Och den kommer ju mäta tvätten också, så att jag tror att tiden kommer gå ner ännu mer, som att nu är väldigt, ja men, lite tvätt i, om man jämför med vad jag brukar ha handdukar och allting när jag kör sånt här. Men jo, då kör vi igång här. Och medans tvättmaskinen gör sitt så tänkte jag slå mig ner här vid datorn bredvid mitt extremt stökiga tvättställ och texta min engelska video. För som ni säkert vet så har jag en engelsk kanal utöver den här svenska kanalen som ni kollar på nu. Och på den så lägger jag upp månadsvideor för det mesta. Oh, jäklar, vad datorn lät. För på den lägger jag upp månadsvideor och jag tycker om att lägga till både engelsk och svensk text ifall jag kanske säger någonting otydligt eller sådär. Jag är liksom ingen expert på engelska, så jag förstår att vissa ord jag säger kanske är helt obegripliga. Och därför vill jag gärna texta videorna och sådär. Så det ska jag sätta mig med nu helt enkelt. Och det kommer ju ta en liten stund för att jag måste lägga in allting manuellt ifall det är så att inte YouTube har automatiserat textningen. Ibland gör de det, ibland tar det jättemånga dagar. Så då får jag lägga in manuellt och sådär. Så det ska jag sätta mig med nu. Jag kanske ska göra en kopp kaffe. Nej, jag ska inte göra en kopp kaffe. Min mamma kommer hit väldigt snart. Hon skrev faktiskt att hon ska åka hit om kanske 10, 15, 20 minuter någonting. Och, för hon är nämligen i närheten här på ett möte. Och sen ska vi dricka kaffe tillsammans. Så jag tänker att jag gör ingen kaffe nu. Jag ska logga in här på den engelska kanalen. Och texta. Ni får jättegärna spana in mina videor där förresten och skriva vad ni tycker om dem ifall ni inte har sett dem ännu. Och vad glad jag blir. Det finns en automatiserad text här, så jag ska bara se att allting står rätt till och att texten ligger där den ska och sådär. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Nu är det kaffe! Nu är det kaffe och lite matplanering kanske. Ja, det är det. Och lite dammsugare. Ja, dammsugare. Planera maten till Norrland. Ja. Oj, vilket rökmoln det kom när det blåste i kaffet. Oj då, det immar på glaset. Vad mysigt. Fikan är uppäten. Jag har lite kaffe kvar som jag tänker att jag ska njuta av medan jag sitter och textar klart resten av videon. Och även installerar ett nytt minne som jag har beställt. För att jag ska kunna redigera och sånt där så behöver jag såna här externa minnen nämligen. Eftersom att jag inte får plats med alla filer och allting i datorn. Så att här har jag ett minne från Seagate. Det är det märket jag har använt i flera år nu som jag är jättenöjd med. Så det kan jag varmt rekommendera. Och det här minnet är då på 2 terabyte. Och för er som inte vet hur mycket det är så är det en jäkla massor. Mitt förra minne som jag har här någonstans. Det här är från 2019 fram tills nu, halva 2022. Det här är på 1
terabyte, eller en terabyte, och det här är på 2 terabyte. Så det här kommer ju hålla dubbelt så länge verkligen. Och det behöver jag nu när jag ska upp till Norrland och sådär. Så jag tänker att jag ska bara upp det här minnet nu. Ibland behöver man installera in såna här nya minnen på datorn, men som att det är samma märke så borde det bara vara att plugga in. Men jag ska ändå dubbelkolla det inför Norrland så att jag slipper hålla på och installera grejer och sånt där när jag väljer där uppe. Så här har vi det, mitt nya lilla minne. Oj, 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 vad trevligt. Wow, ny textur på det också. Mina tidigare minnen har ju varit så här blanka, men det här är lite ribbat. Så att nu ska jag då installera det här, men först då texta klart min engelska video. We also celebrated midsummer at a cabin in the woods, but I didn't film as much as I thought from there. Later that week, we were invited to another event with miniature golf. Videon är textad både på engelska och svenska, och dessutom har jag hunnit plugga in mitt lilla minne som funkade perfekt. Jag behövde inte göra något mer än att bara sätta in sladden. Och jag har också märkt upp det med texten 2022 med min lilla Dymo-maskin. Så nu är det 100% redo att börja användas i Norrland. Jag kommer ju köra massor med Norrlands content, och mycket utav det kommer ju hamna på det här minnet, eftersom att jag bara har 100 GB kvar på mitt nuvarande minne. Och nu hörni, så har jag letat fram min kamera som jag brukar fotografera med. Jag tänker att jag ska ladda den nu, för att jag och min bästa vän ska nämligen ut på lite äventyr. Och inför det så vill jag ju självklart ha med mig kameran så att jag kan ta lite kort, och istället för bara filma som jag brukar göra med den här kameran, som självklart också ska med. Så jag vill jättegärna, ja men, ta lite bilder och sådär. Så den ska laddas, jag ska bara plugga in kontakten här. Och nu är ju frågan om tvätten är klar. Ja, den är klar. Jättebra. Jag ska bara nollställa här. Öppna luckan. Och jag har ju torktumlat det här. Men jag kommer inte vilja liksom vika ner den nu. Utan jag kommer hänga upp det på dörrarna här i lägenheten. Så att jag verkligen får, ja, men, torka lite extra ifall det är någonting som är fuktigt. Jag tog för övrigt min TBE-spruta igår. Som jag fäste i vaccinet. Så att varje gång jag liksom ska dra i någonting så verkar eller typ drar i hela muskeln här uppe i armen. Inte alls trevligt. Så där har hängt upp påslakan, lakan, och här inne i badrummet så har jag hängt upp alla örngott. Så nu får de hänga här och lufttorka innan, alltså de är ju väldigt torra redan. Jag vill inte att de ska lufttorka så mycket som möjligt innan jag ska packa ner dem i den här bagen som ska upp till Norrland. Och nu har jag tänkt att jag ska byta om till ett par tränings och ett vitt linne och gå ut på en powerwalk. Ni får för övrigt ursäkta att det ser så stökigt ut både här och här. Jag ska ju ha en städdag, så det är liksom inte det jag fokuserar på idag. Utan idag är det att vara produktiv och få mycket saker gjort som inte har med själva städandet att göra. Jo, jag ska byta om i alla fall och gå ut på en mysig powerwalk, för att solen har äntligen kommit fram. Jag ska nog sätta upp håret också. Okej hörni, då drar vi ut på en liten powerwalk. Jag ska bara ner till cyklarna först, för att jag har nämligen fått en cykel, vilket jag är jätteglad över. Jag ska skriva in ramnummer. Jag håller på att ringa pappa här för att fråga vilket nummer det är. Ja! Jag har hittat. Du sitter väldigt dåligt till. Nu har jag i alla fall ramnumret, så det är jättebra. Jäklar vad varmt det blir. Alltså jag är fortfarande helt och hållet genom svettig. Men i alla fall tar vi fram en liten bag här. För att jag ska packa ner lite grejer för att överleva en natt i norr. Jag vet inte om jag sa det innan, men jag ska om ungefär 30 minuter ta pendeltåget till Bålsta för att möta upp min bästa vän där. Och sen ska vi då åka bil norrut för att checka av den första punkten på min bucket list, vilket är att dricka kaffe i soluppgången. Så ni får verkligen hålla tummarna för att det blir sol, att det inte är moln i vägen och sånt där. Så jag håller på att packa nu. Jag har packat ner tjockbyxor, drönare plus kontroll här. Jag ska också packa ner min necessär med lite nödvändigheter. Och
Och vad mer? Jo, jag har ju min bucket list här också som ska med. Självklart, eftersom att det är den som ska checkas av. Och sen har jag badkläder här. En kamera som jag tänker att jag ska fotografera lite grann med. Och sist men inte minst en tjock tröja. Jag ska också packa ner lite laddare och sånt där. Alltså mobilladdare, kameraladdare och även hörlurar ska jag nog packa ner. Eftersom att jag ska åka kommunalt till Bålsta. Så vill jag inte sitta där liksom utan musik och tråkigt. Så det är planen. Jag ska bara se över att jag har allting. Det tror jag att jag har. Alltså jag har ju liksom tandborste, hårborste, kameror, kläder, bucket list. That's it. Och laddare ska jag packa ner också. Så nu jäkla drar vi, hörni. Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. Cause you're my home away from home. Hallå, hallå. Hej! Ska du även köra? Trodde det var min tur. Bra. Hopp. Nu ska jag ställa in stolen. Ja, jag ska ställa in stolen och allting. Så där, nu har vi kommit fram. Går det att sänka här så att jag inte blir copyrightad? Nu har jag kommit fram till Båsta. Du har äntligen kommit efter 20 minuters väntan. Förlåt. Och jag ska nu övningsköra. Så jag tänker att jag avslutar den här produktiva dagen här. För det vi ska göra i bucket list väg, det är ju en egen video. Ja. Ja. Så. Ja. Den jäklar ser jag fram emot i alla fall. Ja, har du bra kamera med dig så är jag bara glad. Jag har allt med mig. Ja, jag behöver förutom det. Mikrofon. Det går jättebra. Ja. Jag har ingenting att säga. Nu ska jag ställa in stolen här. Men tack för att ni har tittat. Ha det så jättebra. Ta hand om er.